diverse olika rör. Vi har tittat lite på hur systemen funkar. Ni kommer att fortsätta brottas med de här rören, men det är helt okej. Vi ska gå in på lite inställningar här. Och om vi går till manage-fliken och sen till settings, så finns det MEP settings. MEP betyder Mechanical Electrical Plumbing. Vi går till Mechanical Settings. Och här så finns det rör. Och det här är ganska bra att känna till, att det finns inställningar här. Om vi tittar först på Pipe Settings, så ser vi här att vad har vi för tolerans. Ja, vi kan alltså avvika 5 grader från våra vinklar. Så det gör att om vi har det här värdet på 5 grader, då gör det ju att det blir ganska tacksamt att rita trots allt. Om vi tittar på nästa, som heter just Angles, så har vi ju vilka böjar och så vidare har vi möjlighet att göra. 90 graders böjar, 60 graders böjar, 45 graders böjar med mera. Och om vi tänker så här att vi har ett vertikalt rör och sen så ska det gå till ett horisontellt rör. Och det horisontella röret har rutning, då blir det ju inte 90 grader, eller hur? Det blir ju lite mer. Vinkeln blir lite större, 91,5 om det är så. Så därför är det viktigt att vi har en tolerans här, att vi har en lite generös tolerans här. Mm. När det gäller angles så kan vi ju själva skriva i om vi vill ha egna. Vi kan ju då uppdatera den här. Jag vet inte, faktiskt inte hur man gör det riktigt. Men vi låter den sitta på specific angles. Så. När det gäller de olika böjarna med mera som finns i projektet, så kan det också vara bra att veta att det är också familjer. Och om vi markerar den här, så finns det diverse olika. Och de här böjarna ser lite olika ut och de ser ju inte riktigt ut som det gör på riktigt. Men vilka böjar som skapas är beroende på rörets inställningar. Nu klickar jag på den som heter dränrör här. Om vi väl edit type, så finns det någonting här som heter routing preferences. Och här så kommer den så här står det vilken böj som vi vill som den kommer att använda. Så vi vet ju att det skapas böjar automatiskt när vi ritar rör. Men vi kan välja vilken typ av böjar vi vill ha. Om jag skulle nu välja till exempel en annan. Så, okej. Och så ritar jag det här röret. Och ser vi att då blir det en annan typ av böj här. Så det går alltså att göra inställningar för det här. Om vi klickar igen på röret, Edit Type och Routing Preferences, så finns det också någonting som heter Segments and Sizes. Och här är de storlekarna som vi har att använda oss av här. Det är alltså diametrarna på röret. Och här kan vi skapa en ny storlek om vi vill. Bara bra att känna till hur liksom, vad vi har för inställningar.